Börje Brontosaurus med breda bruna ben. Han har blivit smutsig. Hur tvättar han sig ren? Han provade att bada i ett litet kar. Men vattnet svämma över så ingenting blev kvar. Då gick han till en simhall. Men vakten där sa stopp! Man måste tvåla in sig först och göra ren sin kropp.